Ja, välkomna till det här, den här digitala utsändningen som handlar om författaräktenskapet Moa och Harry Martinsson. Kanske ett av Sveriges mest kända författarpar, möjligtvis rent av det mest kända. Och Moa och Harry träffade varandra i slutet på 20-talet, 1927 närmare bestämt. Gifte sig och levde samman till 1940 när de gick skilda vägar och skilde sig. Och en person som har verkligen studerat Moa och även Harrys olika verk. Och det blev en väldigt rik period på 30-talet när de liksom levde tillsammans. Harry Martinsson kom ut med 9 böcker och Moa kom ut med 8 böcker. Så det var nära nog då en om året. Och den som har studerat det här i decennier är Ebba Witt-Brattström. Du kommer på den högre nivån när det gällde litteraturvetenskap någon gång i slutet på 80-talet när du disputerade på en avhandling om Moa, Skrift och drift i 30-talet. Och nu är du lite grann på väg att avrunda din akademiska bana med att komma ut med och sy ihop säcken så att säga, komma ut med en bok så småningom som du idag lite grann plockar en del som du håller på och skriver och berättar för oss om detta äktenskap. Så att jag överlämnar ordet till dig, Ebba. Varsågod. Tack Göran. Det var väldigt, väldigt fina ord och det stämmer ju absolut att jag försöker knyta ihop vad ska man säga, säcken. Men det är också så att man tänker att man ska göra det. Eller, först tänker man att nej, men jag hade redan ett kapitel, eller nej, det hade jag inte, men nästan om författaräktenskapet i min avhandling som ju handlade just om den här perioden, Moas 30-tals litteratur. Och att det är en väldigt spännande period som säkert många i publiken också vet. Då vi får ett stort genombrott för proletärmodernister som Ivar Lo, Harry Martinsson och Eivind Jonsson och Arthur Lundqvist och Willem Moberg och Eivind Jonsson. Ja, i alla fall hela gänget. Och Moa som den enda kvinnan där. Och det som störde mig då var ju att hon inte riktigt fick vara med i den här grupperingen. Att hon skulle placeras vid sidan av. Och då pratade jag om litteraturhistorien och naturligtvis inte om hennes stora publik. Hon var ju alltid tillsammans med Willem Moberg, den mest lästa författaren i den här konstellationen. No. Sen är, nu tänkte jag gå tillbaka och göra det här lite mer ordentligt. Så visar det sig ju som alltid att det öppnar sig ett annat fält, ett mycket rikare fält. Det blev otroligt mycket mer spännande att återigen läsa in mig då på Harry Martinsson. Och det som jag kanske redan då kände, så det var ju att det var en så viktig aspekt av honom som man hade missat när man skrev in honom i litteraturhistorien. Att det är någonting som finns kvar och är väldigt modernt hos honom. Och som har väldigt mycket att göra med, verkligen har som förutsättning, hans år tillsammans med Moa och det sammanhang som hon var en del i. Så här syftar jag då på Harry Martinsson som en av svensk litteraturs få feministiska manliga författare faktiskt. Så jag tyckte lite synd om honom i det här försöket att bygga ett monument, ett slags akademi och Nobelprismonument. Det är heller inte någon bra förpackning om man vill få som yngre människor att läsa honom. Moa skulle ha klarat sig mycket bättre och hon gjorde det också. Så att säga, utan att skrivas ihop kanske med Harry Martinsson. Men Harry Martinsson vinner på det. Så plötsligt så såg jag det och det var ju en spännande ny erfarenhet. Jag tänkte att arbetstiteln på den här boken, det är Vi drabbades samman med våra ödens hela bredd. Och det är ett uttalande av Harry Martinsson. Så i mitten på 30-talet.
Och jag tycker att det är passande, jag vet sen inte om boken kommer att heta det, men det är i alla fall arbetstiteln. Och det är passande eftersom det handlar verkligen om det. Det är ödestungt, och det är ödestungt ända till slutet. Det här med parförfattarskap, ska jag säga också. Det är någonting väldigt... det finns en liten forskning på det, så att jag prövar det också. Det betyder inte bara att två författare lever ihop, och givetvis och som alla förstår och som vi kan belägga, eller som både jag och Kerstin Engman, som jag är verkligen som jag bygger vidare på också, väldigt glad över. Det är egentligen bara hon och jag som har forskat på Moa Martinson, och hon skrev en fantastisk biografi, fortfarande den enda biografin om Moa, som heter Ordet och kärleken. Även hon har ju då sett det här, eller visat det här, som går att belägga, att det finns hur mycket brev som helst mellan dem. Det finns brev till förläggare, brev till kollegor, där framförallt Harry framhäver hur viktig Moa är för honom i hans skrivande. Och rent intellektuellt, om man skulle kunna säga att redan från det första mötet 1927 i november, tror jag det var, och Arbetarekurirens redaktion i Göteborg, när de möts för första gången, då har de redan läst varandra. De skrev ju båda i Arbetarpressen. Så startar det här så verkligt intressanta kulturhistoriska ögonblicket när de möts, de här två starka författarbegåvningarna, helt enkelt. Redan där så etableras att han kan komma, alltså att de ska hålla någon slags kontakt. Och sen kommer han ju då, han får också lov att komma och sätta ihop en diktsamling i lugn och ro. Han är ju då en omkringluffande TBC-sjuk, före detta sjöman. Ja, vad är det som börjar där? Ja, det som börjar är att Moa skickar honom Kiplings Sju hav. Och det är själva sparken för honom in i det författarskap som sen, när han liksom får sitt genombrott med Kap Farväl och naturligtvis Resor utan mål, den kom först. Så att hon sätter honom liksom på, hon anvisar här. Det är det här du kan. Varför gör du inte det? Och så gör han det så småningom. Det här med parförfattarskap, det ändrar på båda. Är ju själva idén här. Det finns naturligtvis två distinkta författarskaps. Två signaturer. De är ju väldigt olika. Båda har sina författare eller litterära idiom. Men de skapar ett slags dubbelt författarskap. Och det är en styrka, det är också en fara, för det finns rivalitet, det finns inte bara inspiration i massor, det finns en konkurrens, men det kan vara triggande, och det var det ju i det här författaräktenskapet. I ett parförfattarskap så kan det hända också att man kan rucka på könshierarkin. Det här som är, så att säga, ganska, har varit länge hugget i sten. Vi har haft en diskussion om kulturmannen och hans musor rätt nyligen. Så att manligt snille, mannen kan bli kallad snille, och kvinnan, hon är mera musa eller begåvning eller vad det kan vara. Det här sker också i det här författaräktenskapet. Att just vad vi kan kalla för finkulturen eller de finlitterära etablissemangen väljer att se det på det viset. Det gäller inte den läsande publiken, och det gäller inte den fantastiskt intressanta och stora och breda, vill säga folkkultur, som offentlighet som kommer igång med Folket i Bilds billigutgåvor från ungefär 1940, och så småningom man så att säga kan
sätta Moa väldigt centralt i allt som vi kan sätta folk på. Folkboken, folkparkerna, folkbildningen. Och så småningom så blev hon ju också utropad till folkmodern av Tage Erlander när Folket i bild böckerna firar 10 års jubileum. Och hon kommer ut 1951 med Livets fest. Så medan Harry Martinsson hamnar i det här snillegänget. Det är verkligen otur för honom. Men det här ruckandet på könshierarkierna är väldigt tydligt så länge de är det här skrivande paret. Och det här ännu inte har hänt, den här mytologiseringen då, framförallt kring Harry Martinsson. Så där blir en alltså ett slags väldigt jämlikt samarbete mellan dem. De blir varandras hemmakollegor, kan vi säga lite enkelt. Och ibland är de så symbiotiska så att man kan se att det påverkar bådas böcker. Deras tänkande, den ideologi, de teman och så vidare som de tar upp och som de hanterar. De blinkar åt varandra tematiskt, det finns stilistiska som man säger, överensstämmelser. Polemik och allt möjligt. Jättespännande att just som läsa dem jämte varandra. Vad som också händer och vad jag aldrig har tänkt på tidigare, det är att när det gäller parförfattarskap, det här är ju sett på utländska motsvarigheter, men jag tillämpar det då på de här två, så kan man se att ofta så införlivar de, båda de här parterna, införlivar på ett nästan narcissistiskt sätt den andra i sina böcker och projicerar sina rollförväntningar på den andra. Så att de helt enkelt på enklare svenska ska man säga att när Harry Martinsson skriver om kvinnor, och det är många som har påpekat att han har en fixering nästan vid moderliga kvinnor, havande kvinnor, urmödrar, så är det en rollförväntning som han har på Moa Martinsson. Och Moa Martinsson, när hon skriver om män, så är det ju också väldigt ofta i, liksom med Harry tankarna eller en annan variant av honom, eller olika varianter som hon också hon skriver också in i en av sina romaner, Drottning Gråhjulen, en hel diskussion kring den speciella litterära estetik som man hade vid den tiden. Harry och det gäng som jag nämnde i början av arga unga proletärförfattarmän som hade en väldigt, idag skulle vi säga lite MeToo-varning där, alltså en syn på kvinnan, mannen och sexualiteten som inte Moa höll med om. Hon var inte ensam om det för övrigt. Det gällde andra kvinnliga författare också. Men innan vi kastar oss in i det här så ska vi bara väldigt kort säga någonting om dem. För jag tänker att inte alla som lyssnar här är precis så där att ni har det på era 5 fingrar. Eller någon har Harry Martinsson mera på fingrarna och andra har Moa. Alltså, Harry är 14 år yngre än Moa Martinsson. Det här är någonting som figurerat och alla känt till. Och också som en slags förklaring till att det naturligtvis inte kunde hålla. Det tror jag faktiskt inte alls hade någon betydelse för Harry. Och inte för Moa heller. Men han är född 1904. Och Moa är född 1890, så då har vi det på plats. Sen dör Moa 1964 och Harry 1978. Bara för att redan nu ge någon liten cliffhanger här, apropå det här som jag sa om ödernas bredd och att det också fanns en längd på de här öderna, så tar Kerstin Ekman upp
och kommenterar det faktum att de, när de avlider, är i stort sett med bara två dagars mellanrum exakt lika gamla, som att de lever sina liv precis lika länge. Det betyder ju att Harry helt enkelt lever 14 år längre. Men i stort sett så är det som om de följer varandra ända till slutet, även som skilda. Han dör alltså 1978, och det är ju 14 år efter Moa, 64. Nå, de miljöer de föds in i kan man ju säga är liknande, men inte helt. Harry föds inom äktenskapet och Moa föds utanför äktenskapet. Jag har också ett kapitel om Martin och Mia som är väldigt skojigt att skriva. Alltså deras alter egon i de självbiografiska böckerna. Nässlorna blommar vägen ut för Harrys del. Moa gifter sig, kyrkbröllop och kungens rosor för Moas. Det här är ju böcker de skriver tillsammans när de sitter på torpet och jobbar. Och torpet är Moas. Johannedal i Ösmo. Som ju fortfarande finns och som vi hoppas i sällskapet Moas vänner kunna öppna snart för igen. Förvisning. Han föds i Blekinge. Och det är en lanthandlarfamilj av enklare sort. Och han föds rakt in i konkursen, kan man säga. Han är nummer 5 av 7 barn. Fadern dör. Fadern heter för övrigt Martin. Han dör 1910 av TBC. Som Harry Martinsson också led av. Så småningom då. Hans mor emigrerar. Det här är ju kända saker. Pojken Martin talar ju hela tiden om det. Min far är död och min mor är i Kalifornien. I Nässlorna blomma. För att få sympatier. Totalt kommer Harry Martinsson då. Han blir utakkoderad. Av fattigvården. Och hamnar i 5 kronor i månaden. I det första fosterhemmet. Så totalt blir det 2 fosterhem och sen 2 år på fattighuset i Jämshög i Blekinge. 16 år gammal kommer han loss och går först till skeppsgossekåren och sen blir han, det fungerar inte, han straffar ut sig och han tar sen de jobb han kan få helt enkelt som skeppsgosse och äldre och kommer på det sättet ut och få se världen, skulle man kunna säga med en vänlig omskrivning. Det är mycket, mycket jobb och äldre är ju de som går åt också eftersom det verkligen sätter sig på luftrör och lungor. De dör tidigt. Under 20-talet, när han går i land, i slutet av 20-talet börjar han luffa runt. Han går i land och han har TBC och det har han när han kommer till Moa också, vilket komplicerar saker och ting. Moa och sin sida är ju enda barnet, hennes syskon, hennes små systrar som föds när mamman gifter sig. Hon hamnar också i fosterhem först. Mamman måste försörja henne och det gör hon som framförallt fabriksarbeterska men också i början piga. Men hon har en väldigt stark relation till sin mamma och så det är en helt annan. Hon är inte föräldralös som Harry. Helt annan förutsättning. Fattigt är det och de flyttar ofta när mamman gifter sig med styrfadern. Det är ju det som ligger till grund för mor gifter sig och de andra böckerna. Och det är den starka, starka kärleken mellan mor och dotter som är i fokus där. Medan i Nässlorna blomma vet vi ju att Martin söker och söker men är en väldigt ensam och illa behandlad pojke. Så gott som rakt igenom. I alla fall i början. Ja. Kort. No.
Moa gifter sig tidigt, det gör hon inte alls det. Men det vi har förstått är att hon helt enkelt blir med barn. Och hon har själv skrivit om det ju som en, i sina Betty-böcker, som en våldtäkt. Och så flyttar hon till den mannen för att kunna behålla sitt barn. Så att hon inte ska behöva lämna bort honom. Det är det äldsta. Mellan 1910 och 1916 så föder hon 5 pojkar. Och hamnar på det här torpet i Ösmo. Där hon kommer att bo kvar till sin död. 2 av pojkarna drunknar 1925. Hennes liv tar en annan vändning. Hon börjar skriva redan 1922 i anarkistpressen. Hon träffar Ottar som stöder henne. Hon börjar skaffa sig ett nätverk. Och det är också så i slutet av 20-talet att hon kommer i kontakt med Fågelstad-feministerna. Fågelstad kvinnliga medborgarskola som har funnits sedan 1923. Då hon gick en vårkurs där. Hon fick uppmuntran att börja skriva. Hon började skriva en roman där. Så hon har ett ganska, hon skriver också i Tidevarvet som är Fågelstads feministernas organ. Så hon har börjat skriva och hon skriver också för en borgerlig publik. Det är alltså en borgerlig, radikal, men liberal, så kallad frisinnad som man kallar det på den tiden. Som läser Tidevarvet och som också hennes nya feministiska vänner omfattar. En typ av ideologi där man tror på kvinnan som, vi brukar kalla det för särartsfeminism. Alltså kvinnan är väldigt annorlunda mot mannen. Hon kan komma in i politiken och det var ju vad som hände under de här åren. Kvinnor får rösträtt 21. Hur ska vi lära kvinnor, hur ska vi få kvinnorna att delta i politiken med det som är unikt för dem, nämligen alla att under hela historien fått sköta den omvårdande rollen, kan man säga. Vad lär man sig av det? Ja, att man ser helhet, inte bara så att säga demokratin som ett uppflyttande av män i underklasser, utan också kvinnor och förstås barn. Alla de här reformerna vi har med föräldraförsäkring och så vidare, allt det där börjar i den här feministiska rörelsens centrum, kan man säga. Så Moa har både arbetar tidningarna bakom sig och hon har feministerna. Så kvinnor och män är olika, de är lika mycket värda och de måste samarbeta. Kortfattat beskrivning. Det här är också något som då Harry Martinson kommer att omfatta. Och som ju Göran sa så kommer han luffande för sommaren 1928 till torpet. Han läser i tidningen att man har startat en insamling för Moa eller kamrat Helga. Som hon ju kallades då. Hon hette ju egentligen Helga Maria Schwarz. Hon gifte sig Johansson. Och hon tog sig namnet Moa. Därför att det anspelar på hur modern i en roman. Av Johannes V. Jensen som faktiskt fick Nobelpriset, en stor dansk diktare. Så om ni säger Moa på danska så hör ni att det är mor. Moa. Det är så enkelt. Ibland. Ja, så han kommer väl dit för han tänker också att det finns kanske pengar. Men han kommer framförallt nog vilja tänka Harry för att han har blivit fascinerad av Moa. Och för att han helt enkelt söker ett hem. Och det får han så småningom. Han sätter ihop Spökskepp, det är den första diktsamlingen som kommer 1929 och det är så intressant som att alla som har skrivit, det finns ju en ganska stor forskning kring Harry Martinson, i skillnad från Moa då, jag inbjuder alla som lyssnar att tänka, men kanske jag kunde delta. Det är bara Kerstin Engman och jag som har tills vidare skrivit om Moa.
Men i forskningen, ska vi kalla den Harry-forskningen, så är det ett faktum att man förbluffas över hur dålig den första diktsamlingen är. Hur föga Martinsonsk den är. Det finns två dikter i stort sett som man kan rädda från den diktsamlingen. Men det är sant att den är gjord av. Det är massor av läsefrukter och efterhärmningar och så vidare. Och alla bara, ni vet så här. Men hur kommer det sig att han kunde sen komma ut två år senare med diktsamlingen Nomad som är jättebra? Ja, hur kommer det sig? Mm. Man skulle ju kunna tänka sig att de här tänker att ja, men det kan ju vara för att han har hamnat ihop med en intellektuell kompis där, Moa. Som ju man vet också skriver. Det kan ju ha varit inspiration eller sådär. Nej. Den stora Harry Martinsson-forskaren Kjell Espmark. Han hittar glatt och snabbt på att det är Arthur Lundqvist som har varit barnmorska. Åt Harry Martinssons poetiska språk. Och så är det de här imaginära lyssnarna. Att han plötsligt får en publik. Och den publiken, och det här säger en annan stor forskare också, Ingvar Holm, att jo, men den där publiken, den får han ju hos de unga manliga författare som han snart träffar. De som också ger ut en bok tillsammans som kallar Fem unga. Så alltså det är framförallt Arthur Lundqvist, men det är också Erik Asklund som är en författare som man inte längre läser så mycket. Det är Josef Källgren som går bort i TBC och faktiskt är en fantastiskt bra författare tycker jag. I den här gruppen då. Och så Harry och Arthur då. Och Gustav Sandgren, det är de fem. Men runt omkring så finns ju då Sittlar Ivalo och alla de här kommer och hälsar på torpet. Moa lagar mat och försöker prata med dem. De har inte någon väldigt trevlig kvinnosyn. Ledsen att säga det. De vill hellre naturligtvis lyssna på Harry. Och Harry älskar att prata. Han lägger ut texten. Han läser sina dikter. Han är extremt beroende av en publik och hyllningar hela tiden. Han har alltså ett mycket dåligt självförtroende. Och han är en, som han själv säger, innerst inne obotligt sorgtagen människa. En överkänslig ödestyp som är stadd på ständig flykt från sina minnen. Detta skriver han i mitten på 30-talet. Jag tänker att det nog gäller för honom hela vägen. Han är en melankoliker helt enkelt. Och Moa har en annan sammansättning. Nog kan hon vara depressiv. Hon bär på ett tungt öde. Maken tog livet av sig. Barnen drunknade. Hon har slitit hårt sedan hon var 13 år. Harry har också slitit hårt. Så det är inte för minsta sätt att han ska hamna i skuggan. Men hur som helst så är hon en annan typ. Mera praktiskt lagd också. Och har sitt stora ämne som hon brinner för. Och det handlar ju, kan man säga, när Harry skriver som han ju gör. Alltså det kommer en rad böcker som Göran också sa. Jag räknar faktiskt till 10 verk, Göran. Som han totar ihop där eller skriver på torpet. Och detta trots att han också ligger på Koltorp sanatorium. En period, kortare period, 1930 när han rymmer hem. Och blir frisk från sin TBC. För att Moa också tar hand om honom. Men det är inte hennes centrala roll. Även om litteraturhistorikerna har velat och låta så. No. Han skriver då den här spökskepp som sagt, Nomad. Och sen Resor utan mål och kap farväl som kommer 32-33 och blir enorma succéer. Diktsamlingen Natur som inte alls är lika bra. Och så kommer nässlorna blomma av vägen ut. Det är alltså väldigt starka. Man skulle kunna säga att Harry Martinssons starkaste böcker kommer under den här perioden. Och så tre böcker som är naturminiatyrer.
kanske man kan säga. Nej, det är inte Artur Lundkvist som förlossar honom. Utan det är alltså helt enkelt det här parförfattarskapet som gör det. Moa och sin sida skriver också några klassiker. Det blir 9 verk om man räknar med hennes första roman som gick som följetong, som hon skrev 1924. Men annars brukar man säga att hon debuterar senare än Harry och att Harry har lärt henne att skriva. Det är bullshit. Och det har jag nog också ganska ordentligt bevisat redan i min avhandling. Så Kvinnor och äppelträd, några av de här är levande klassiker. Så gott som alla. Kvinnor och äppelträd, Rågvakt, Mor gifter sig. Förstås. Och Kyrkbröllop, Kungens rosor och Drottning Grågyllen. Som man kan säga, den första boken i hennes stora Östgöta epos. Så i själva författarskapet då, nu börjar tiden. Gud, jag förstår inte, jag har bara börjat. Alltså ska vi bara säga det, min tes, det är ju så här, jag får både gå via böckerna och se hur de pratar med varandra, men sen håller jag, eftersom det är en biografi, så har jag ju grottat ner mig då i arkiven helt enkelt, för att se vad skriver de om och vad är det som händer mellan dem också rent så att säga mänskligt sett. Och man kan då, jag kan liksom med en gång friskriva Harry Martinsson från att någonsin undervärdera Moa. Han kan till exempel skriva till Tor Bonnier att glöm aldrig att Moa är en gestalt. En gestalt för sig och gestalten bakom mig. Sånt finns det mycket av, och hur hon hjälper honom och hur hon får tack också från förläggaren för att hon är den som redigerar, kastar en blick på det han skriver. Och får det liksom att få honom att få ut det. Han hade jätteproblem med det själv. Han såg inte kvaliteten i det han skrev. Att en del var strunt och en del var guld helt enkelt. Och det märks sen när han har lämnat henne. Och det är därför jag säger att hon var viktigare för honom än han var för henne. Egentligen är det så här i den här boken. Jag hade hoppats att jag skulle kunna läsa upp lite ur det första kapitlet. För jag börjar faktiskt med slutet. Men jag kommer inte kunna göra det. Slutet heter Som i en järnkrampa bunden till dig. Alltså första kapitlet. Det är ett solkigt slut. Det är när Harry Martinsson skrivs ut från Södertälje lasarett. 13 juni 1939. Han har legat inne i 4 månader för en knäskada som de först trodde var TBC, som kan sätta sig och verka som vatten i knät ungefär, men det är inte det. Han har legat i 4 månader och då har de skrivit brev till varandra. Så vi kan se hur äktenskapet faller sönder under de här 4 månaderna. Anledningen till att det gör det är att Harry Martinsson framförallt första gången, alltså 1934, ger sig av med en kvinna som, åtminstone enligt Ivar Lo-Johansson, och då ska man veta att alla de här, Artur Lundkvist, Ivar Lo-Johansson, Erik Asklund och så vidare, har skrivit jätteelakt om Moa i sina självbiografier. Och det får man helt enkelt bara bortse ifrån och säga att det är ljug, det mesta. Men här kommer man ju närmare in på det som vad det egentligen handlar om. Det är ju att Moa kan inte riktigt, hon försöker men hon kan inte förlåta Harry. Och det beror på att han är dubbel helt enkelt. Att han ljuger för henne. Att han säger till henne att jag måste föra bort bara för jag har en själskris. Det är inte en kärlekskris. Jag ska föra till Dalarna i verkligheten. Jag ska föra till Härjedalen och sitta ensam och tänka. Och i verkligheten får han till Dalarna tillsammans då med en kvinna som är enligt Ivar Lo, hans gamla flickvän. Och nu ska de växa samman och han älskar henne och så vidare och så vidare. Sen, det är naturligtvis misstag, han återvänder och Moa får en massa konstiga anonyma brev som då berättar om den här händelsen och hans otrohet. Hon får spader på ren svenska. Vilket kanske inte är så svårt.
Och man kan i brev följa hur hon då har verkligen svårt, till exempel när hon kan skriva till Jan Fridegård, en annan kollega förstås. Nu är det Harry som går och lider därför att jag inte kan vara så där varm längre. Det är inte svårt att sätta sig in i vad det handlar om. Under de här sista 4 månaderna så ser man hur han fortsätter att vara dubbel. Han förespeglar ett fortsatt äktenskap och hon försöker hela tiden att pressa på. Och det är verkligen, verkligen hjärtskärande. Man märker ju att det här är båda har en stor och hemlös känsla. Trött och bitterhet, sargad tillit, utnötta kärleksbetygelser. Alltså ja, ni känner igen det. Han svarar inte på hennes fråga. Hon säger du får välja fritt nu utan att frukta senare. Vill du gå? Vill du stanna? Nej, han ska stanna. Han ska komma. Han längtar efter henne. Älskade hustru. 1000 kyssar. Hälsa pojkarna. Din Harry. Från Harrys sida så kan det ju finnas en passiv-aggressiv bitterhet för att Moa gjorde abort 1929. Eftersom hon var rädd att han var TBC-smittad. De var fruktansvärt fattiga. Harry Martinsson blev väldigt olycklig. 1935 far han iväg, flyr han igen. Moa blir gravid. Hon är gravid. Han kommer tillbaka. Hon får missfall. Han hade en väldigt stark längtan efter barn. Vi har de här moderliga, havande kvinnorna nu i tankarna. Så det finns ju förbehåll på båda sidor, kan man säga, gamla förbehåll. Men när han skrivs ut från Södertälje lasarett 1939 i början av juni så är det Ivalo som hämtar honom. Och de far direkt till Stockholm. Och med det lämnar han Moa utan ett ord, kan man säga, och utan en förklaring. Som hon hela tiden har velat ha, eller åtminstone vet hon väl vad det handlar om. Men hon vill gärna höra det från honom. Alltså det är inte helt orimligt, kan man väl säga. All kommunikation sköts nu via advokatfirman Georg Branting. Det är inte någon rolig kommunikation. Jag ser att tiden börjar rinna ut. Men vad vi kan säga är att efter det här, och när skilsmässan går igenom, vilket den ju då gör, 1940, så börjar Moa om på en ny bog. Hennes 40-tal är en enastående kraftutveckling och det är så konstigt för hon är helt knäckt. Som hon skriver till Marika Stjernstedt som hon har lärt känna. Sedan 1929 har jag älskat så som en kvinna endast gör en gång i sitt liv och svikit så som en kvinna endast en gång i sitt liv. Dödens udd är bruten för länge sedan. Ändå skriver hon. Hon skriver och hon säger att hon sitter som i helvetet med skrivmaskin och papper och allt. Men hon publicerar en bok som är helt fantastisk och som heter Vägen under stjärnorna. Och med den bevisar hon att hon är på väg att bli en otrolig historisk skildrare. Med tonvikt på kvinnohistorisk skildrare. Så det blir det här Östgöta eposet som egentligen lite börjar med drottning Gråhjulen under deras period. Men som fortsätter då med Vägen under stjärnorna, Brandliljor och Livets fest. Så det är någonting helt nytt hon startar. Medan för Harry Martinsson är jag verkligen ledsen att säga att den intressanta Harry Martinsson stannar kvar på torpet helt enkelt. För att uttrycka sig krasst. Det han sen skriver är ju som verklighet till döds. Där han berättar om deras resa i Sovjet på den internationella författaren. Kongressen 1934. Så det är material som man har gått med och funderat på torpet. Och där finns ju också beskrivning av hans Finlands, när han deltar i vinterkriget. Den förlorade jaguaren är påbörjad i torpet som kommer 41. Det är egentligen tredje
start på tredjedelen av Martin-sviten, alltså Mässlingar blomma och Vägen ut. Och det är också Bolle i Vägen till Klockrike som också fanns och påbörjades redan på torpet. Som ju är en fantastisk roman, tycker jag. Det är den och Anjara som är det starkaste. Sen är det naturligtvis också en hel del dikter som är bra efteråt. Men man kan säga även Anjara startar på torpet. Så att Vägen till Klockrike och Anjara och de här tidiga, det är alltihopa. Jag vet att tiden börjar rinna ut. Men jag vill ändå bara sopa upp det här. Jag tycker att det är någonting tragiskt i det. För vad är det som händer med Harry? Moa Martinsson, hon utvecklas, hon skaffar sig nya vänner. 1945 ringer plötsligt Harry Martinsson på telefonen. Då har hon inte hört hans röst på nästan 6 år. Och han sitter i en timme och pratar med henne. Och hon känner det som att det är den sorg hon har haft, den är nog borta. Alltså hon är färdig med honom och han är... Det blir alltså ett avslut. Och hon skriver till sin nya vän som kommer att bli väldigt viktig, under vilken hon också kommer att turnera runt i folkparkerna. Så småningom det är Carl Gerhard. Så hon skaffar sig ett helt nytt gäng och ett nytt nätverk, kan man säga. Så hon är i ett litterärt och kulturellt kretslopp. Harry Martinsson hamnar i ett annat. Det gör honom olycklig. Det har han, och det gör framförallt honom mindre produktiv som författare. Och mindre intressant, skulle jag hävda. Jag vet att det kommer många Harry Martinsson älskar att bli sura på mig. Men jag tror att det som händer honom är alldeles förfärligt. Och den här hyllningen som börjar, jag har ett kapitel om det, hur man börjar så att säga koppla bort honom från det här par. Alltså att han och Moa är det här fantastiska paret. Och de blir också intervjuade tillsammans. Och sen å andra sidan så är det alltså en... plötsligt börjar dels de här unga männen redan 1932 att hylla honom som den stora moderna skalden i svensk litteratur, Artur Lundkvist och Eivind Jonsson. Eivind Jonsson skriver i Spektrum, som var en avantgardtidskrift, att professorerna inte kommer att lämna Harry Martinsson i fred och att alla kommer att säga att han är en stor skald, och då kommer han att bli det. Och det är den enda vägen som finns öppen. Och det är faktiskt precis på pricken vad som händer. Och sen vet vi ju att han blir invald efter Elin Wägners, alltså på Elin Wägners stol i akademin 1949. Och det är alldeles förödande för honom. Akademin är då en renodlad herrklubb. Han förlorar alla sina levande sammanhang. Tack och lov har han naturligtvis hustrun och sina döttrar. Men i övrigt så kommer han att bli mer och mer melankolisk och känna att han skriver. Till slut så säger han ju att han skriver i katakomberna. Så det är en väldigt olycklig utveckling för en människa som inte är mera robust. Han behöver den här beundran, det här hyllandet, det här mytologiserandet för att kunna verka. Det är bara tragiskt. Och till slut, och det har jag en minut. Till slut så kan man säga så här. Det finns lite, några forskare som antyder det, men de ser inte den stora, det symboliska i det som händer. När han skriver Anjara. Att Anjara är, det är Kerstin Engman som har lagt tyngden på det. Att i Anjara, som hon ser det, så är det en gest av försoning mot Moa i den. Man kan läsa Anjara om man kopplar loss från rymdskeppet och så vidare. Så kan man faktiskt läsa det som en slags självbiografiskt, den Mimma Råden som sköter gondolden
han göra. Ju hela tiden drömmer om en kvinna eller en väldigt, den viktigaste kvinnan, den som nämns mest är Doris. Hon bor i Dorisdal. Johannedal. Han har ju också skrivit en bok som heter Midsommardalen. Och drömmen om den här Doris, det kan man verkligen säga att det finns saker där som påminner väldigt starkt om Moa. Den goda Moa. Han försöker reparera att hon då däremellan och strax innan faktiskt blir fullständigt utraderad ur hans historia på det mest grymma sätt. Som att hon enligt då Lars Ulvenstam som skriver om honom i Den unge Harry Martinsson att hon betyder ingenting för honom. Mer än som ett hårt och smärtsamt störningsmoment. Där gick ju Moa i däck och det finns mycket försök hos henne att skriva ett genmäle. Men det är ju svårt när man har hamnat i det där slukhålet och i den där liksom positionen där man är utskriven som bitter och hämndlysten ex-hustru. Det blir ingenting. Och den kommer 1950 och Aniora kommer 1956. Och ja, det kan mycket väl finnas en gest av försoning från Harry Martinsons sida. Men det viktiga med den boken är att han tar farväl av den Fogelstad-feminism som har varit så viktig för honom i hans författarskap. Som när han i Natur, som ju kom 1934 redan och är skriven med Moa som hemmakollega, skriver modersrad, du ska en gång göra världen varmare omkring oss. En gång ska du sluta att föda ishetsande ismän och tjutande frosthjärtan. Du kommer att göra världsdrömmen varmare att leva, föda ett kärleksmäktigt folk. Och i Aniora så är det ju, kan man säga, verkligen tvärtom. De barn som föds på Aniora, där firar man när de dör. Det finns ingenting kvar av den här drömmen om att kvinnorna skulle kunna rädda världen. Och jag menar, hur skulle de kunna göra det? Men det fanns för honom väldigt tidigt, och som han har uttryckt det också, och även i intervjuer, att kvinnorna skulle skapa en helt ny kulturdimension och gå emot mansväldets aggressionskatastrof. Han är verkligen protofeminist där. Så till slut finns det ingenting kvar. Och dessutom blir stackaren också Nobelpristagare. Och då är det ju liksom, då är det slut på allt. Då har han förvandlats till ett monument och... Som vi vet så trivs han inte med det eftersom han tar sitt eget liv. Så, detta nu i brant sammanfattning. Ja. Åh, 15:48! Jag klarar det nästan, tack. Göran. Tack, Ebba. Jo, men nu vet jag inte om det har uppstått någon lyssnarfråga. Men jag hade från början bestämt mig för... Två frågor som du nu har berört då, men det här med de olika så att säga, kretslopp som vi kallar det då, som Moa här stod för, så var det ju länge så, och var nästan så du väckte upp det med din avhandling också, att Harry-sidan, inte han själv alltså, men olika andra litteraturvetare och litteraturkritiker och andra människor då ville markera att Moa inte hade någon egentlig roll och att det var väldigt, väldigt fult då hon hade varit hemlysten och så vidare och så vidare. Mm. Och den här berömda efterlysningen hon gjorde, var det 39 eller 40 då på radion? Nej, det var 35. 35 var det redan. Mm. Sånt som pågick ända till in på 60-talet. Ja. I svensk radio att människor kunde anmäla om man inte fick kontakt eller man ville ha kontakt, framförallt på semestrarna. Mm. Om någon förälder låg döende på sjukhuset så skulle man försöka få tag. Mm. Och det blev ju ökänt då. Och sen har det där funnits hela tiden lite grann, men jag har uppfattat att
allt eftersom så har nästan det här harnesken emot Moa upphört. Alltså de är två olika personer och de hade ett äktenskap. Och nu kommer du att tala om då att de betyder väldigt mycket för varandra, inklusive att Moa betyder mycket för Harry. Men fiendeskapen och liksom det här nedgöra Moa ifrån Harrys sidan, alltså inte han själv då, men nej, det har upphört då alltså, tycker jag lite grann. Väldigt mycket i alla fall. Ja. Jo, visst är det en förändring, och det kan jag väl säga att vi i sällskapet Moas vänner, jag är ordförande och Göran är vice ordförande, vi har ju också haft kunnat samarbeta och ha samma arrangemang med Harry Martinsson-sällskapet. Det skulle varit helt omöjligt. När jag började åka ut och prata om Moa Martinsson i mitten på 70-talet redan och framåt, ändå fram till 90-talet, alla gånger var det ju så att så en enorm aggression mot att man skulle liksom inte nästan nämna Moa och Harry i samma andetag, för att de var liksom vin och vatten. Han var vin och hon var vatten, alltså. Det fanns en sån föreställning. Så det är väldigt konstigt. Jag tänker att det beror på att hon har fått nya, eller att det har kommit nya läsargenerationer. Också de som nya Harry-läsare har ju inte den här bakgrunden. Och sen tror jag också att det handlar om att akademin har blivit avförtrollad. Så att det inte längre är det högsta. Man faller inte på knä och tillber liksom Svenska akademin, så som man faktiskt har gjort i många i bildnings, den där liksom finare bildningspubliken. Så vi har fått en mer demokratisk litteratursyn helt enkelt, tror jag. Och Svenska akademin nästan vimlar av kvinnor numera också. Det var inte som när Elin Wägner avgick och avlöstes av Harry Martinsson, att det var noll kvinnor. Ja, hon avgick ju med döden. Det var ju bara Selma Lagerlöf och då 1949 så dog Elin Wägner. Harry Martinsson kom in, och sen dröjde det ju fram till 1975 innan det kom in en kvinnlig ledamot, och det var Kerstin Ekman. Så att under hela den långa perioden så var liksom finhet och litteratur och kultur förknippat med en liten herrklubb. Så det var ju, och det där hängde med väldigt länge, skulle jag säga. Min andra fråga är, hon gav ju ut böcker som var, ja, både med ett modernt namn och mycket modernt, med autofiktion kanske. Den osynliga älskaren, och 43, och sen kom då uppföljaren Du är den enda. Och 52, och 1950 kommer Jag möter en diktare, och då var ju den mera påtagligt öppen självbiografisk. Ja. Men i de här böckerna kan man ju inte spåra då någon bitterhet eller några avslöjanden av Harry eller så. När Jag möter en diktare så blev jag lite snopen när jag läste den, för den handlar om 20-talet. Och sen möter hon honom på den här redaktionen nere i Göteborg då. Det är allt, så att säga. Mm. Och det var väl bara ett litet kort neutralt porträtt på sätt och vis som hon gav där. Mm. Så det var Jag möter en diktare. Så även om hon hade en viss... Det var inte bara du som blev besviken. Jag tror att den kom ju till jul 1950. Förlaget hade tjatat på henne att de skulle skriva om Harry. Alltså att det skulle verkligen bli en storsäljare. Ja. Jag tycker det är så snyggt gjort där. Ja. Det är liksom bara så här. Ja, och sen kom han hade gått fel, och hans hosta skvallrade om något allvarligare än en förkylning, och han blev kvar. Och vårt samliv räckte i 11 år. Punkt. Jättesnyggt alltså. Ja, ja, men med de orden så tackar jag dig, Ebba. Och jag tackar den publik som har lyssnat och tittat på det här mycket intressanta inledande föredraget som så småningom blir en bok. Och då finns det väl anledning att du möter en publik igen. Kanske då en fysisk publik, utgår vi ifrån. Ja, tack. Ja. Och jag tackar Arena då för utsändningen, och vi som har gjort det här eller ligger bakom det här programmet, som är arrangör, är en imponerande församling av PRO Kultur, Sällskapet Moas vänner, Arena Idé och ABF i Stockholm och Göteborg. Så tack för oss från den här gången.